There is no escape from what you humans have unleashed. Because of you, the sun is dying. We had no choice but to intervene. No choice but to allow you to return. Och sen i vårt spel så har vi ju 6 olika klasser. Eller arketyper som vi kallar dem. Varje arketyp kommer liksom en styrka och en svaghet. Och den här första är bara en sån här jack of all trades. Vi har den här tunga, tankiga vapen som slår hårt och tål mycket. Vi har snabba ninja-vapnen, tycker om att hugga i ryggen. Cheat tricks. Vi har ett ranged vapen. Och sen har vi ett summoner-vapen. Vi kan summona pets för att hjälpa det. Och sen har vi melee brawler-vapnet. Och alla de här vapnen har ju vad vi kallar för trait. Det är en passiv som visar liksom vad vapnet är bra på. Och en weapon ability. Så om du trycker på left trigger nu och trycker ingenting. Så det är den abilityn som den har. Men alla vapen kan låsa upp 2 nya abilities. Så de kan customisa vilken typ av ability de vill ha. Och även... Är de bättre, starkare eller är de bara annorlunda? Sen såklart är det så här, du vet, community kommer ju hitta så här, metabild, och du vet, man vet, det kan de är som de är. Men vi har försökt få dem att bli ganska balanserade. Men att de skulle komma mer med en annan spelstil. Så. Det är liksom det vi vill, istället för liksom en bredd. Istället för... kombinerat med de andra spelarna eller sin egna. Ja. Så alla spelare kan välja exakt den loaden de vill. Alla kan köra 4 sådana här om de vill. Eller ska man customize det. Och det finns ju vissa abilities som är co-op abilities. Eller förlåt, alla vapen har en ability som är typ, alltså fokuserat av att co-op. Så typ den här, det är typ en grej till alla dina allies. Så det är någonting där för alla. Så alla vapen har någonting och gör någonting till dina allies. Ser man det visuellt på något sätt eller behöver man veta det? Eller kan man se det när några har tagit något så bara så här, men då är det smart om ni andra väljer detta. Det är mer att man får prata med teamet. Ja. Men till exempel om jag kan visa, kolla på våra skärmar. Så den här abilityn gör så att vi båda får en sköld som blockerar en källa av skada. När jag använder den så får vi båda det på oss. Just det. Så det finns visuella. Men exempelvis liksom det Reza nämnde förut, just det här med balansering, att det är ingen som är direkt starkare för att kunna hitta sina grejer. Men det är även balanserat, så just det här range-vapnet, man kan tänka sig att okej, men du kan bara stå på ett avstånd och bara range-skjuta. Men det är inte så, det finns en kompromiss där. Det är en kostnad liksom. Just det. Du har ammunition, och den ammunitionen slösar du på. För att fylla på den ammunitionen så måste du gå in i melee fighting. Det är det som är balanserat. Så här är det så att det står 0-3. När jag går in och slår så har jag chans att bli grupperna. Och då kan jag liksom hitta range. En stackare. Och så försvinner och det sista så här, alla älskar i spel att customize hur karaktären ser ut. Så då är varje vapen har liksom då ett skill som man kan låsa upp då. Och liksom man kan låsa upp de skillsen de tycker är coola. Och även att man kan gå och customisa ner sin karaktär liksom, på olika sätt. Liksom. Man blir cool hatt. Du kan ha en lilla. Hattar är viktigt. Sen 10. Precis. Eller vill du ha något så här konstigt? Du kan ha det. Och även att man kan välja färg på din armor liksom. Om du vill ha det. Och vi vill att folk ska liksom hitta ett sätt att uttrycka sig själva i det här. Och även bundit det till att det är inte currency som du tjänar ihop för att köpa de här sakerna. Utan de är låsta bakom challenges. Så du måste utforska spelet och spela på olika sätt för att låsa upp. Just det. Du kan även targeta någonting. Just det huvudet vill jag ha för det är så jävla coolt. Ja, men då måste du utföra uppdraget för att få det. Och det gör att du lär känna spelet på ett mer olika sätt. Ja, men precis. Och det är väl också... Det är mycket lättare att veta vem det är man har det jämte sig när man vet hur man lär sig. Och även fienden man träffat på någon flera gånger så vet man att den där han är lite värre än alla andra. Liksom. Men jag tänker att vi kör lite liksom snabbt bara först vilka ni är och vad för roller så har vi med det. Okej, ska jag tala in? Nej, du kan vara där du är. Så, ja, precis. Även det funkar. Ja, mitt namn är Hugo Mirkovic och jag är vd för To The Sky och något så fint som executive producer för Guardbreakers som jag är superstolt över, som är vår första titel.
min gode kollega Reza. Reza Hidayati, jag är design director av spelet. Så jag har designat progression, combat engines, alla fiender, alla vapen. Med typ allt som har med kontrollen och spelstilen att göra. Det har jag designat. Jag är bakom det underbara spelstilen och underbara spelkänslan i det här spelet. Men, och hur var det? Liksom, hade du en idé och sa nu vill jag göra detta? Vem vill vara med på det tåget? Eller... Bra fråga. Vi startade det här för 4 år sedan. Och då var det så här, vi kom tillsammans, jag och flera gamla kollegor. Och sa vi startade en egen studio efter många år. Av att liksom vara fast i det här ekorrhjulet av AAA-spel. Och vi började med att liksom börja pitcha en idé. Där jag hade liksom en grundidé. Och sen med tillsammans och så började vi liksom utveckla den idén. Så det var liksom en liten grundidé från början som sen har liksom utvecklats. Och det som varit viktigt för oss är liksom att alla får vara med och bidra till den idén. Sen visst så måste man alltid ha någon som fattar ett beslut. För man måste liksom leda skeppet i en riktning. Och det är liksom det jag har försökt göra. Men alla i teamet har fått vara med och liksom ge sin liten input till designen. Ja, gör man inte det så tar vi liksom aldrig spelet. Kommer aldrig komma ut. Nej, för att det går att hålla på liksom hur länge som helst. Man får inte ha liksom en konstellation av olika kockar och lite. Utan man får ha liksom definierade roller och vad man ska leda liksom gruppen framåt i olika avdelningar. Liksom. Så det är så vi har lyckats få till det. Något så fint som liksom just det kreativa bakom spelet, det är något som vi har delat ansvar för allihopa. Det är en liten teori som vi har. Liksom. Kan vi ha 6 stycken creative directors? Vi har inte den rollen i studion. Men vad vi har är olika disciplin directors för att driva resterande delar av utvecklingen framåt. Och då blir det att man får mer passion och mer bidragande till. Som sagt, det är en teori, men jag tror vi har lyckats bevisa den teorin i alla fall. Ja, det måste vara supersvårt att få ihop det och att alla ska också få känna att de har blivit hörda. Men också att... Ja, men ett sätt är väl kanske att låta folk liksom få sina idéer igenom och sen så får man se eller vara inblandade i andra delar. För att det kan vara tekniskt svårt att göra vissa saker, men det är lätt att säga att man vill ha det på ett visst sätt. Så det måste vara en balans. Liksom. Det är en utmaning, men vi är alla lika enade. Jag tror att det är lite på grund av att vi är ganska seasoned i utveckling av produkter och spel liknande. Och det blir att vi är väldigt ödmjuka gällande till vad som funkar och inte funkar. Vi försöker inte pressa igenom någonting, utan vi köper. När någonting inte funkar så ser vi det och ser vi det gemensamt att okej, det här var en dålig idé, vi gör något annat istället. Liksom. Och så tar man det vidare. Så länge man har den ödmjukheten i gruppen så funkar det att ta det framåt på det sättet. Det handlar ju liksom det handlar om att om vi har bygger upp pillars där, det här spelet ska vara de här 4-5, hur många man bestämmer, att man liksom ändå man har en vision framåt att liksom försöka få ihop teamet till den visionen. Sen kan ju någon säga jag vill flyga i spelet, men funkar det verkligen till våran vision i spelet? Det kommer ju troligtvis bryta och då får man liksom ha de diskussionerna. Och det kan finnas de som är jättebra idéer, men det måste fortfarande vara inom ramen till visionen, för annars blir det för spretigt liksom. Och i slutändan så blir det blir ju liksom bara konstigt. Så man måste alltid försöka leda folk åt det hållet liksom. Ni har ju haft demon ute, folk har spelat. Vad har ni fått för liksom, feedback på? Och var det rimlig feedback eller är det så här saker som ni inte tänkte på alls? Liksom? Nej men det var så här, det är alltid så här läskigt så här. Vi har jobbat med det här spelet i 4 år och helt plötsligt blir det så här. Varsågoda, ni får testa det här spelet. Så vad händer? Och vi själva älskar ju spelet och vi har haft många testare innan som har testat spelet. Men nu är det liksom allmänheten, alla intressanta spelare får uppleva. Och feedbacken har varit fantastiskt. Vi har liksom fått så himla bra feedback. Och det är liksom allt från folk, alltså ge oss liksom konstruktiv och liksom bemöter spelet. Det har inte varit någon så här rage eller troll. Det har verkligen varit så här fin feedback. De har verkligen så här, vi gillar vad ni går för, vi ser vad er vision är. Vad händer om ni skulle testa att göra de här sakerna? Vad händer om ni gör de här sakerna? Så det är liksom, de verkligen ger feedback inom våran ram också och visionen. Så det har varit jättebra och alla som har testat spelet har liksom också varit typ så här, kommer ifrån med ett leende. De bara wow, det här är fantastiskt. Varför pratar inte fler folk om det här spelet? Det är det vi försöker nå ut till. Nej, men en sak som har gladeligen överraskat mig är att vi har ju en teori med det här fluid gameplay som vi har. Är att du har full kontroll som spelare. Det har visat sig vara ganska kontroversiellt tills vi släppte demot. Och när folk fått händerna på det. Så visst har det kommit kommentarer bara, vad är blocken? Vad är pairing? Liksom, jag vill ha det. Jag vill ha de här funktionerna som jag är så pass van vid.
så efter 1-2 timmars spelande så konverterar de över till bara, glöm det jag sa, det här är skitkul. Nu kan jag liksom verkligen kontrollera hur jag vill spela. Och det var så skönt att få det påvisat, för den har varit en liten sån här, okej, nu får vi se hur de känner. Jag vet hur det känns. Men jag har investerat, jag vet inte hur många timmar i spelet, men jag tänkte bara hur mycket behöver de för att bli konverterade? Och det gick väldigt snabbt. Våra demo är inte jättestort. Det är en biom. Men det räckte för att få den här konverteringen. Och vissa har ju bränt, jag vet inte hur många timmar på spelet bara för att försöka speedrunna det och liknande. Och jag har kollat på videos när folk, det ser så lätt ut när de spelar. Så försöker jag göra det själv. Jag bara, hur fan lyckas de nu? De liksom har spelat så mycket. Och det har liksom tagit till det är riktigt varmt och hjärtat att fan vi lyckades bevisa det. Ja, men jag tänker på det också att man får ju lite det tillbaka som ni utstrålar. Så jag menar hur ni kommunicerar och hur spelet ser ut och hur, det är väl också lite det att ni får tillbaka. Så har man en ganska hård approach så får man en ganska hård feedback tillbaka. Så jag tänker det får ni ta till er. Jag tänker som en positiv grej liksom. Att... Vi har liksom försökt, alltså, jag tror det viktiga när man pratar med community är också så här, inte gå in med den här attityden, du har fel, vi har rätt. Utan liksom bemöta dem med liksom så här tänkte vi när vi designade de här sakerna. Och vi gjorde det på grund av de här anledningarna. Och varför vi inte kan göra det du vill är ju på grund av de här sakerna. Och då börjar folk bli så här, jag ser liksom er designvision, jag ser hur ni har tänkt. Och då blir det så här, men det låter vettigt. Och tack för att ni bemötte mig på det sättet istället för bara så här, you suck, I'm the best. Och så här, man får hitta den kombinationen med communityt också. Men du har ju också streamat spelet och det är också en plattform för att möta de som verkligen brinner för spelet redan. Liksom, så jag tänker att det är också ett sätt. Det är nog många som inte vågar det som är utvecklare för att man kommer väldigt nära communityn. Ja, men det är ju, jag vet ju att du har streamat innan, men att det är ju inte så lätt när man sitter med sin egna baby liksom också. Nej, det blir lite känsligt. Men det blir också väldigt genuint. Ja. Man verkligen gör det och pratar över det. För att visst, i början så är det lite nervöst. Men sen när man börjar prata om och försöker belysa. Vad man är försiktig med är att översälja. Kolla här, kolla vad häftigt här. Kolla det finns andra som är. Exakt. Så man måste liksom vara lite återhållsam. Men det kommer sen naturligt att när man börjar prata om det. Det står så på egna fötter. Superkul att se spelet, superkul att ni har fått ut det och jag tänker så här, ni är ett litet gäng, hur många är ni nu som... Nu är vi ungefär 30 personer, men vi var ju ganska länge så var det bara 6 personer, så vi under åren så har vi vuxit upp till 30 personer. Och hur har det varit att växa, massa nya som kommer in, jag tänker så här, Rolling Stones, basister som aldrig får vara med i bandet, liksom, är det så att den där inte riktigt får med liksom? Nej, vi har liksom, det kallas ju organisk tillväxt, men jag skulle säga att vi har varit måna om att så fort vi tar in en ny person, det måste finnas tillräckligt med tid och omsorg för att kunna onboarda personen korrekt. Men också en utvärderingstid där man ser att personen klaffar med kulturen. Inte så här, den har exakt samma tankar och tycken som resten av teamet har, utan den tillför någonting till teamet som utvecklar teamet. Det har varit den viktiga biten och det tar sin lilla tid. Vi kan inte anställa 10 personer på en vecka, liksom. Det går inte. Utan vi får ta det lite sporadiskt för att kunna komma in i det. Och det har ju påverkat utvecklingen också, men på ett positivt sätt. För varje person som har kommit in nu har ju kommit in i ett etablerat team. Så det har inte varit så här, det finns 5 personer där som fortfarande lär sig verktygen och här kommer jag. Utan det har liksom varit väldigt många som kan ta hand om det. Och ju mer vi har växt till, desto mer folk är det som kan ta hand om någon annan och vägleda dem. Så det är liksom, på den vägen har det gått. Och liksom hitta liksom, alltså för vi försöker ju skapa en kultur som liksom alla får med och liksom alla ska kunna bidra och liksom allas röst ska vara delaktig. Och det är liksom, ibland kommer man från ställen där man inte alltid får göra det. Och liksom, eller andra saker. Så vi vill att folk ska bidra till vår kultur, men också liksom att liksom vad ska man säga, kunna utvecklas hos oss också. Och även liksom förstå visionen med spelet. Det tar ju en stund innan man liksom kommer in till liksom, vad är det för spel, var ska vi någonstans med spel och den riktningen. Så det är ju något som tar tid såklart. Så det är liksom, om man trycker in för många samtidigt så blir det kanske svårt att kunna se vart vi ska någonstans. Nu är demon ute ju. Och vad är nästa steg nu då? När får vi spelet? Ja, när får vi det då? Alltså snart. Ja. Snart. Jag kan inte lämna exakt vilket datum det är just nu. Nej. Men snart kommer vi komma ut med datumet och det är 2025. Det är år. Ja. Och vi släpper på PlayStation 5 och Steam och Epic Games Store. Och spelet funkar ju
Alltså lika bra som på PC, Playstation som på Steam Deck också. Så det har ju support för det också. Super, då kan liksom alla vara med. Det finns ingen... Ja, det är bara Xbox nu då som är... Vi får se. Det finns mer. Man kan ju också hinta att Steam Deck och Nintendo Switch 2 de har ju ganska liknande prestanda. Ja, nej men grymt. På mobil än. Nej. Den dagen, det hade varit. Ja, nej men jag ser fram emot spelet när det kommer ut och det ska vara kul att se hur folk tar sig an det. Ja, en fråga till eftersom jag är e-sportare i grunden. Hur ser ni på den framtiden som en spel man får tävla? Hur ser du på den? Hur ser du på den? Ser du någon möjlighet? Klipper vi in AI här och sen... Nej, men alltså det är väl klart att spelet har en potential. Alltså, kan man spela tillsammans och det är bra balanserat, då finns det ju alltid ett intresse. Jag menar, det går att speedrunna vilket spel som helst, bara man kan mäta sig med någon annan. Så liksom, alltså, men för att ett spel ska bli e-sportspel, så förr i tiden så pratade vi om att man ska kunna se det. Men idag så handlar det mer om att utvecklarna själva antingen hjälper till att stötta med turneringar så att det blir lätt att hoppa i, för det finns inga communities som driver det framåt. Så idag jag tror att det handlar ju mycket om så finns det en passion i communityt att spel ska gå dit. Då kan vi liksom diskutera med community och se om liksom den demanden finns. Så det är liksom, det är lite, vi får se liksom när spelet släpps. Vi har inte sådana planer just nu. Men som du säger, spelet går ju i speedrunna. Vi har en speedrun competition ute just nu. Så alla som vill kan ju speedrunna demot. Och om de kommer under viss tid så har de chans att vinna spelet. Och igår så hade vi 2 personer här som driver content creator community. Så de satt och spela. Och det de sa var så här: om du fixar några som streamergäng så fixar jag ett streamergäng. Och så får de liksom köra speedrun mot varandra. Så det finns ju någonting där. Och liksom... Så vi får se hur det växer liksom, med demands från community. Det är absolut inte anti det, men som Reza säger redan, om community kallar för det, möjligheterna finns där och speedrunner kan man redan göra nu. Så möjligheter för challenges och liknande ligger inte i planen, men det är inte utanför våran syn så att säga. Inte för våran så community nu då, om de nu vill komma med kommentarer eller vill hjälpa er liksom, eller sprida det eller bara bygga eran community liksom, vart gör man det? Är det på Twitch eller är det på, var finns det? Liksom? Discord är nog det bästa plats. Ja. Så vi liksom hjälper till på Discord och sprida ordet och wishlista och liksom testa demot och alla de bitarna. Så vi har ju flera olika sociala plattformar, X och Instagram och Blue Sky och Reddit men Discord är ju liksom våra, ska jag säga, största feedback-kanal där man kan prata med andra också. Grymt. Ja men då så. Då löser vi det. Lägger vi in lite coola länkar så hittar folk dit. Ja men tusen tack för intervjun. Tiden. Tack själv. Tack för frågan. Vi kanske måste springa vidare.